gymnastikförening vill hälsa er välkomna till vår uppvisning i fruktgymnastik, en av de snabbast växande sporterna i Sverige. Vi vill börja med att berätta för er vad fruktgymnastik handlar om. Vi har tre olika grenar, tumbling, trampett och fristående. Och det kommer ni att få se mer av om en liten stund. Precis som i andra sporter börjar vi med baskunskaper, såsom springa, kasta, fånga, balansera, och hoppa. När vi sedan blir äldre och börjar avancera oss, börjar vi med kullerbyttor, spänningsövningar såsom handstående, ta del av lite riktig fruktgymnastik. Mycket nöje önskar vi folket.